Tjena allihop och välkomna till kvartsfinalen av Fatal. Och som många vet just nu så möter jag Jevandes i kvartsfinalen. Och jag tror inte jag möter Jevandes någon gång under hela FIFA 16 faktiskt, inte någon match. Jag tror det här är första matchen vi möter varandra på 16. Vi möter varandra en gång på 15 i alla fall på YouTube och... Åh, Starwitch, nej! Så det här är lägg 1 av kvartsfinalen. Lägg 2 kommer komma upp på hans kanal senare i veckan. Så det är de här resultaten i de här två matcherna kombinerat som blir vem som går vidare. Så att om jag vinner med 2-1 i denna men han vinner med 2-0 i nästa match vinner han med 3-2 så att då går han vidare. Men i alla fall, jag tror ni fattar nu så jag tycker vi kör. Kom igen, jag mot Jevanders. Okej, ska vi se Jevanders lag? Jag tror jag vet ungefär vad han har Totti och nästan alla informs förutom Buffon och... Alexandro, så att ett ganska mycket bra lag egentligen. Okej, kom igen. Bra. Titta vad bra här kameran. Costa, vi provar. Ja, det är bra. Ett skott på mål, det är bra. Om man hade släppt den. Den är in Ashley. Aj, vad gör han Ashley Cole? Ja, det blir väl mål nu med. Kommer långskottet. Åh, herregud. Ja, men ta bollen. Hur svårt kan det vara? Jag fattar inte varför de alltid gör så där. Ta bollen. Men sen när de har den så bryr de sig inte längre. Bra. Ja, där händer det. Äntligen får vi den. Ja, det där var dock inte vad jag tänkte mig när jag sa rensa botten. Att vi skulle rensa direkt i hand. Åh, herregud. Ja, fy fan. 0-0 i paus. Det hände inte mycket i den här. Jag har knappt gjort någonting. Åh, herregud, vad nära det är. Bra att han är vaken. Ah, men inte rätt ut. Ah, fy fan. Ah, men varför? Ah, det går inte ta bollen. Vad jag än gör, alltså det går inte. Det blir mål. Japp. Har vi det. Bra. Gå inte ta bollen. 1-0. Helvete. Alltså det är ju för fan otroligt. Hur fan kan det svårt vara? Jag trycker på rund. Vad fan tar han inte bollen för? Ja, det är helt omöjligt alltså. Nej, så är han långsammare än alla med. Det går alltså det här spelet. Ja, vad gör han? Domaren, kör då, fortsätt. Där är ju Aubameyang, kör nu för fan mål. Ja, det blir ju Leicester om vi gör mål. Fy fan, våran enda målchans. Aubameyang 1-1. Riktigt bra. Kom igen Royce. Fortsätt. Fortsätt. Ja, men mål. Ja, men hur fan Draxler. Vad sköt jag inte. Fan. Ja, vi drar den. Ja, det är nära igen. In mot Aubameyang. Ja, där måste det vara mål. Ser ni Bejerin. Han är 95 pace. Titta hur seg han är. Ja, vad fan, det går inte byta spelare. Bra, Aubameyang, kom igen nu för fan. 3-2. Ja, in med den för fan. Mål, där har vi den 90:e minuten. Douglas Costa. Fan, alltså, det här kan vara den mest oförtjänade segern någonsin. Men vi gör mål, det är en Leicester-vinst om det håller sig till det slut. Fan, alltså, vi gör två mål. Det trodde jag aldrig med det här spelet i 70 minuter. Men så vaknar man. När han gör mål, avgör det. Det sista som hände, Douglas Costa 2-1. Herregud. Okej, jag vet inte om det där var så välförtjänt. Jag vann i alla fall med 2-1 på min kanal. Han fick ett bortamål, men vi vann ändå matchen på något sätt. Lyckades vi vinna matchen. Så att nu under veckan, eller senare i veckan, kommer Jevandes lägga upp lägg 2 på sin kanal. Och där får ni se hur det gick helt enkelt. Och just nu leder jag med 2-1. Men det är som sagt en hel match kvar så att allting kommer avgöras på hans kanal. Det finns en länk till Jevandes kanal i beskrivningen. Så ha det. Kolla den matchen.